heter Bengt Wallén och kommer från Badelunda, inte långt härifrån. Och jag har fått den stora äran att säga några ord innan vi ska inviga utställningen. Jag försöker också i det här fallet ge ut en bok. Och då tänkte jag bara nämna några saker här. Vi själva i Badelunda har ju haft de här idéerna också och vi har hållit på och tänkt i samma banor. Jag tycker den här gruppen har kommit långt. De har redan bestämt sig för att ge ut en bok. Vi gav ut en bok för några år sedan som heter Det byggde i Skiljebo. Och det var inte alls meningen att det skulle bli en bok, utan vi träffas några stycken och det blev ganska många till slut. Vi var en grupp på 20-tal. Vi hade lite utställningar och vi hade programkvällar och försökte minnas gamla Skiljebo. Och vi samlade in bilder, berättelser och vi hade utställningar igen och fick ännu mer bilder och berättelser. Så små, och då skrev vi i våran tidning som heter Badelunda bygden. Det var egentligen det som var syftet med de här träffarna, att vi skulle få material för att kunna skriva någonting. Men sen var det en man i gruppen som sa, Wallén, otroligt mycket minnen att berätta för, till varandra om. Så att, och, men till slut så sa de, Wallén, vi ska ge ut en bok. Jag hade gjort det förut några gånger genom hembygdsföreningen och jag vet att ge ut en bok är inte det lättaste. Det är mycket som ska fungera och man ska få material och det ska, man ska kunna knyta ihop de här historierna. Och då sa jag, hörni, då får ni lova mig att vara duktiga och flitiga och skriva. Inga problem, Wallén, vi skriver. Och det gjorde de, men inte alltid så mycket som jag tyckte man kunde skriva om ett helt liv. Jag har ju aldrig bott i Skiljebo. Jag tänkte, det kan väl inte vara så många som är intresserade av Skiljebo. Så att jag föreslog, vi trycker upp 600. Nej, Wallén, det där har du fel. Du vet inte hur populärt det är med Skiljebo. Så att, 1000 måste vi ha. Okej då, för jag vet hur mycket damm de här böckerna samlar i källan. Men vi tog 1000. På 3,5 vecka så var upplagan slut. Och då var ju nästa problem. Ska vi trycka upp en ny upplaga? Ja, det var vi tvungna till. För det var ju massor av folk som inte hade fattat att vi hade gett ut den bokens. Så att vi tryckte upp 1000 till. Det var ingen bra affär. Det var mycket bättre att trycka 2000 på en gång. Lite goda råd här. Men det är antikvariat som gäller i framtiden. Så att det visar bara att det är ett stort intresse för sin hembygd. Man vill veta mera. Och jag, glädjande nog så får jag kontakter nu med yngre Skiljebobor som säger att tänk vad kul det var att läsa den här boken. Nu, vi har inte haft en aning om varför det här huset ligger här och vilken historia som ligger bakom det här hela områdets utbyggnad. Så att det ni gör här, det är en jättebra kulturinsats för att dels trygga miljön för de som bor här. Man blir mycket tryggare och man blir mycket mer intresserad av sitt boende om man vet lite grann om historien kring området. Och ni som då är så företagsamma och redan har bestämt er för att göra en bok, så ni kan ju jobba systematiskt från första stund. Så att jag vill med det här önska gänget väldigt mycket lycka till och att ni måste hjälpa till. Bra sätt att hjälpa till är att berätta mycket för de här som är flitiga och skriver. Och dessutom, man får alltid den här kommentaren, vi har inga bilder. Det har ni visst, gå hem och titta i lådorna. Och sen kommer de med massor av intressanta bilder. De tycker att de där bilderna är ingenting att visa. Men det är, ofta är det så att de som ska skriva en bok, det är nästan de bilderna de vill se som inte ni tycker är så intressanta. Så att, ta med alla bilder ni har, låt dem scanna in dem och så att ni får en bra bildbank över det här fina området. Och nu ska vi inviga utställningen. Nu får ni titta upp här, för nu ska tjejerna inviga här. Klipper de bandet här. Vänta, ska du se. Vi har låst. Vi låser. Ja, på den här sidan är det öppet.
Historia gick inte att öppna dörren för inledningen. Nu är utställningen invigd. Varsågoda och kom in. Thank you.
Bak i bilen mellan oss sju flickor och trivs. Tom har bett att den enda ska till honom flytta fram, men då fick han sig detta till livs. Säg det nu i kör, 1, 2, 3. Kära du, låt dig inte distraheras av oss. Du har nog att göra med att köra, och vi har det bra. Vi har bak i bilen och vi ej var med om någon.